Sören Johansson, du sitter med i styrelsen i Prostalund och jobbar med affärsutveckling. Du, Prostalund, namnet säger att ni jobbar med prostata. Vad är det för problem ni jobbar med där? Ja, det är en av de större okända folksjukdomarna, benign prostatahyperplasi. Man brukar prata om prostataförstoring. En sjukdom som drabbar ungefär 500 000 män i Sverige för närvarande. Vad innebär den här sjukdomen? Ja, vad som sker över ålder, över tid, är att prostatakörteln, vävnaden förtätas och prostatan växer helt enkelt. Till en punkt att man får problem att gå på toaletten, man får förträngningar i uretra, så att man får väldiga problem med att helt enkelt kissa. Och 500 000 män i Sverige drabbas av detta. Har du några siffror för hela världen? Ja, men i USA så är det publicerat, det är över 21 000 000 män som har diagnosen i USA. 13 000 000 av dem söker aktiv vård. I Europa uppskattar man till runt 30-32 000 000 män som har samma bekymmer. Alla har ju inte allvarliga conditions, men man har diagnosen. Och sen över tiden så utvecklas det här till att bli ett reellt problem då för patienten. Så för en man kan det i stort sett vara omöjligt att kissa helt enkelt? Ja, det blir stopp helt enkelt. Och normal progression av sjukdomen är i första läget så kan man få ett läkemedel. SBU har ju i sin rapport skrivit att över hälften av alla de här männen som får läkemedel avskrivs från läkemedel efter några år för att det inte fungerar. Över tiden så får man mer och mer problem. Man får akuta urinretentioner, stopp, hamnar på akutvård. Man får katetrar, man hamnar i operationskö. Och många män lever med sin kateter kanske 10 år. Så det är ett stort problem. Prostalund, som naturligtvis namnet anger, finns i Lund. Har utvecklat en, det är inte en operationsmetod utan det är något mycket mer avancerat med CoreTherm som är ett produktnamn. Kan du berätta om det? CoreTherm är en värmebehandling kan man säga, där man genom uretraröret går upp med en mikrovågssond där man sen värmer upp prostatavävnaden och i princip förstör då, målsättningen att förstöra ungefär 25% av prostatavävnaden och öppna upp urinröret. Så det är en operativ metod men en icke-invasiv och den sker i en vanlig office setting som vi säger, i en öppenvårdsmottagning. Behandlingen tar ungefär 10 minuter beroende på storlek på körtel. Och eftervården handlar om att man har kateter i runt 2-3 veckor innan man kan dra den och sen är det klart. Ser man att du dödar en del av prostatan och den omger urinröret så kan man alltså normalt kissa helt enkelt efteråt så småningom? Ja, man öppnar upp uretra helt enkelt. Man har ju en förträngning. Man tar och värmer upp vävnaden närmast uretra så man får fri passage helt enkelt. Det finns randomiserade studier då som visar att det här är en långsiktig hållbar metod. Så att då kan du kissa helt enkelt. Tillämpas den här metoden på sjukhus redan? Ja, i Sverige har vi vi har exakt 16 kliniker som använder den i sin rutinvård. 2 universitetssjukhus använder den och den är väl etablerad. I Kalmar där Sonny Schelin, vår medicinska director, så att säga, arbetar och varit verksam har de behandlat jag tror det är ungefär 2 500 patienter. Så det är en etablerad metod i svensk sjukvård. Hur är det utomlands? Har den börjat användas även där? Ja, vi har ju haft framgångar, delvis framgångar i USA. Nu gör vi en nysatsning i USA för vi har inte riktigt positionerat metoden på rätt sätt anser vi. Det här är en vård som ska användas för en viss specifik patienttyp och vi anser att den bör ske på sjukhus, inte i de här office setting på milda patienter. Så i USA har vi en stor utbredd användning och i Sverige. Är metoden någorlunda färdigutvecklad eller krävs det ytterligare utvecklingsarbete?
Ja, vi anser ju nu har vi inne på vår tredje generations metod. Och många förknippar tömt med en metod som inte fungerar. Och det är de här lågenergivarianterna som kom för 10, 15, 20 år sedan. De har inte en långsiktig verkan. Vår metod i tredje generationen har ju utvecklats nu att omfatta en bra man gör prostatic block, säger vi på engelska. Man injicerar, lokalbedövar, kontrollerar blodflödet, vilket innebär att vi kan göra värmebehandlingen på väldigt, väldigt hög energi och kort tid. Och med den här nya metoden då, så har vi då en fantastisk resultat. Det låter som att det här är en metod som rimligtvis borde få en enorm användning. Det går snabbt. Det försakar inte stora smärtor och det är inte en lång läkningsprocess. Varför han inte lyckas hittills? Är det en sedvanlig läkare vill inte ta en ny metod innan att testa sig 10 år av alla andra? Det är klart, sjukvården måste ju alltid ha en viss skepsis mot nya metoder. Om man säger att man ska ha bra evidens. Vi har ju bra evidens. Vi har level 1 evidens, som man säger. Randomiserad studie, jämförande studie, långtidsuppföljning. Jag har ställt mig frågan sedan jag kom in i styrelsen. Hur kan det komma sig att man inte har fått upp ögonen för metoden? Och en av slutsatserna jag kommer till är att en stor orsak är att den här patientgruppen göms undan. Den här patientgruppen, många vet inte ens om att den finns. Sjukvården ger inte prioritet till den här patientgruppen. Tyvärr så har prostatacancer trängt undan patientgruppen. Så vi försöker nu att tydliggöra det här. Ett annat problem som jag tror också Prostalund gjorde som ett misstag tidigare för många år sedan var att man inte var tydlig med vilken patientgrupp som har det verkliga värdet av den här metoden. Man måste vara tydlig och inte översälja en metod. Men nu är vi där. Vi har en väldefinierad patientgrupp. Vi ser ett enormt värde för patienten. Vi ser ett enormt ekonomiskt värde för sjukvårdssystemet att slippa operation och göra en öppenvårdsbehandling. Om man ser lite framåt, går det att tjäna pengar på den här metoden? Det är naturligtvis en fråga som alla nuvarande aktieägare ställer sig och alla de som är på väg att bli aktieägare. Ja, det anser ju vi såklart. Och det intressanta med vår affärsmodell är nog att det är ju en business som är strukturerad som en recurrent revenue business. Vi är en klinik som sätter igång att behandla, använder consumables från oss. Katetrar och lite andra material som används per behandling. Så att när vi har sålt våra kontrollenheter så att säga, så har vi en account som då kan köpa då consumables i takt med patientvolym. Och vi kan tjäna pengar på det, men vi måste få upp volymerna och vi måste, givetvis vill vi ha fler kliniker, men vi tror definitivt att vi kan tjäna pengar på det här. Och det är ju avsikten med allting. Sven Johansson, affärsutvecklare i Prostalund och också styrelseledamot. Det låter som framtiden borde vara ganska ljus för bolaget. Stort tack för att du kom.